den här petrell sprutan. Sen blir det den här och sen den där om några dagar. Så då kommer jag alltså ha ägglossning i morgon och den här sprutan kommer pusha det. Det är fest. Feelingar. Patienten brukar inte meda sig med armarna precis när man ska sticka in den. Rätt. Hoppas på den här sista sprutan. Ja, så hoppas. Da, da, da. Nu ska jag bli iväg och bli gravid. Ska du åka iväg och bli gravid? Ja. Utan mig. Ja. Det känns lite konstigt. Ja. Du är ju där. Jag är här. Och där. Ja. Lycka till. Break a leg. Hello. Hej då killar. Hej då. Hej då. Good luck. Thank you. Have fun. Det var fint. Kommit fram. Jag åkte från Ekerö till Uppsala utanför Karlvån, Renékliniken. Och jag känner mig nervös, jag känner mig pirrig. Det är så mycket känslor. Det är stort där. Nu är det insättning av ett litet ägg. Och här är det så nervös, pirrig och det är så mycket känslor. Och jag är själv eftersom att Robert är med killarna. De har feber så att annars har de kommit med, varit med hela tiden. Så nu känns det ensamt att man sitter där själv. Och det är overkligt. Och vad ska vi säga, backning till förut. Och så vad har hänt? Jo, vi mensen kom ju där och sen har jag då tagit letrozolen. Och preppat med det. Och sen så har jag tagit detta sår från mensdag 3 till fram till dag 7. Och sen så efter det så har jag fått tagit ägglossningstest från dag 10. Och så. Och sen så skulle jag då kontakta kliniken så fort jag plussade på. Eller vad säger man? Så fort jag fick plus. Eller vad säger man? Plus säger man inte. Så fort det blev positivt på ägglossningstestet. Men eftersom att vi bokade in där tidigare. Att jag skulle komma på ultraljud istället. För att kika på det så vet man lite mer 100% på det. Men även då på min mens, i min cykel där så fick jag även ta blodprov. Eftersom att förra gången så innan äggplocket så hade jag jättemånga ägg. Det var så många ägg som man kunde knappt räkna dem. Men sen när det väl var äggplock så blev det 9 stycken. Och då ville jag även då kolla lite varför det blev 9 och inte så många som det var från början. Och då kunde man se det på det här blodprovet som jag då tog. Och det visade sig, för hon frågade mig om jag är lite tränade. Eller tränade på väldigt hög nivå. Och det gör jag inte just nu. Men hon frågade också om jag är stressad. För det kan också göra liksom allt det här och så. Och jag kan tänka mig att jag är stressad. Eftersom att vi håller på mer eller mindre totalrenovera hemma.
Och jag är väldigt dålig på att känna efter hur jag... Jag kör bara på. Eftersom jag tycker det är så kul. Så att, då har min kropp tagit stryk av det. Vilket jag inte har märkt av och så. Så jag kan tänka mig. Så nu har jag tagit det lugnt. Försökt ta det lugnt. Jag behöver försöka ta det lugnt. Jag är en sån som har fullt upp. Hittar på saker hela tiden. Så att nu har jag verkligen ansträngt mig för att ta det lugnt. Men nu är det dags för att sätta in ett ägg. Jag tänker att vi ska prata mer om det sen. Så går vi upp dit på en gång. Tänker jag ska gå upp. Jag ska gå upp dit och bli gravid nu. Och förhoppningsvis så kommer den här graviditeten att bli en graviditet. En riktig graviditet, om man ska säga. Eller, okej. Nu går vi upp. Herregud. Kaffekoppen här, jag har typ om 10 minuter och så himla mitt rum. Så nu ska jag helt enkelt gå och kissa och sen ska jag spåna städstrumporna. Och jag kunde faktiskt bara hålla den här klänningen. Det funkar också utmärkt. Och så bara på morgonrocken. Men nu bara... Alltså förstå. Hoppas att det går. Jag läste någonstans att brukar gå på andra försöket. Men jag hoppas att... Jag vet inte vart jag läser det någonstans, ingen aning. Men jag hoppas att om det är så att vi lyckas på första. Men ja, det är mycket tankar. Nej. Långa. Som en lång fotbollsstrumpa. Extremt lång. Titta, så lång. Det känns som jag ska gå på spa eller någonting. Tillbakablick ifrån innan, på den förra delen. Där så gjorde jag ju blodprovet och sen så gjorde jag en ultraljud. Och efter det ultraljudet så hade jag 4 stora som skulle spricka när som. Och då fick jag ta en OV-3-spruta samma kväll då. Och sen så blev det insättning 6 dagar efter. Så idag är det på dag 6 sen jag tog den med sprutan. Och det gör man så att man får en ägglossning där. Och sen så sätter man in den 6 dagar efter ägglossning. Eftersom att innan de satte med äggen i frysen så väntade de upp till dag 6. Man kan ju lägga in sätta in dem i frysen på dag 3 till exempel. Men fördelarna är om man väntar ytterligare längre. Det är att då kan man verkligen ta ut de bästa. För att på dag 3, först hade jag 6 stycken. 9 stycken plockade de ut. Och 6 stycken var på G och 5 blev befruktade. Och sen på dag
sex så var det 3 stycken kvar utav dem som var liksom väldigt, väldigt bra. Och då frös de in de 3 på dag 6. För vissa kan frysa in dem på dag 3. Och då kan det vara så att när man väl får upp dem så klarar de inte sig och så. Vilket de även kan göra nu. Att de inte klarar upptidningen. Men det är större risk, eller större chans kanske man ska säga, att de klarar upptidningen utan att de inte gör det och så. Så att jag har 3 otroligt fina som ligger där i frysen och nu är en upptinad. Jag hoppas att den har klarat sig så att vi har de andra 2 där i frysen. Åh, herregud. Hur häftigt. Så jävla hoppfull. Det här gör inte ont eller någonting, va? Ungefär som att ta ett cellprov. Hur ska det kännas? Som ett litet stick. Nu är jag här. Ja, det sticker till. Man har ju roligare saker för sig. Kan man säga. Ja. Det är inte på samma sätt. Nej. Nu kommer jag att torka. Ja, de här tabletterna. Det blir väldigt mycket av det, eller hur? Ja. Extremt. Ja. Ja. Jag märkte det. Det har vi tänkt att du ska bli gravid den här gången och hålla på med dem tills du är gravid. Så det är 9+6. Ja. Du ska hålla på länge med dem. Väldigt mycket vatten jag tror sig. Vilken sort är det som du? P-någonting. P-pro... Gud, vad heter de? Progesteron. Så kanske de heter. Ja. Men är det ut... Där ser du. Det är inte vad tjusigt. Och det ska det göra. Alltså. Ska komma ut sitt skal. Ah, jag bara klär. Nej, men gud vad häftigt. Där ser man att det är på väg ut. Nej, men det där lilla minibubblan, det är själva det som har kläckts. Och det som är mörkt i botten på den andra, på den större bubblan där. Ja. Det är det som är fostret. Nej, men gud vad sjukt. Så det är det som blir bebisen om det blir en graviditet. Och resten av cellerna runt omkring blir moderkaka. Ja, cool. Extremt häftigt. Nej, men gud. Så det där har ju den gjort sen den tinnades. Oj, vad snabbt. Eller, har jag fattat det rätt? Ja. Vad kul. Extremt. För den ska krypa ur sitt skal då. Och där såg du upp den. Mm. Du får inte tappa den. Men där slangen ser förfärligt tjockt ut. Men den är supertunn. Det är ungefär som en... Om du tänker dig en okokt spaghetti. Som man delar på 2. Vad jäklar. Var ligger den? 0,1 millimeter. Är det så? Min tanke var så här, gud, nu kommer den bara glida ut liksom. Alltså, ja, när man ställer sig upp så. Exakt. Ja, ja. Nej, så är det. Jag har hört att andra har sagt, liksom, du kommer känna som att det bara... Sara brukar förklara det här väldigt bra. Alla bilder som man tittar i textböcker. Ser ut, på mina händer är livmodern, det ser ut så här. Men i verkligheten är det inte så där. Utan det är så här. Tight. Och det är ruggig på utsidan. Så man, den liksom går in i varandra. En annan liknelse är om du har 2 pannkakor. Och så sprinkler du en sockerkorn på den ena och lägger den andra ovanför. Och så skapar du loss den där. Det går, nej. Det går inte. Vad bra. Många är oroliga att den ska ramla ut, men det gör det inte. Sitter den där. Så, vad jag gjorde när jag lägger tillbaka, när vi tog ut väggen, då mätte vi hur djupt jag skulle lägga den. Och så känner jag när jag går in med att livmodern släpper in katetern. Jag ser på katetern hur djupt jag lägger den. Och sen har jag gett det till Emilia. Och hon har spolat igenom den efteråt och kollat att den fastnat på vägen ut. Det där sugits tillbaka igen. Coolt! Häftigt, ja. Åh, herregud. Nu är den där inne. Nu är den där.
Åh, oh, herregud. Och det där som vi pratade kläckas, de ska ut ur sitt skal. Det är så. Nu är den i. Alltså gud, hon vill gråta. Man tänker ju bara så, du vet, som när man har Atlas och Lion hemma. Man vet liksom vad det kan bli. Eller förstår ni vad jag menar? Åh, herregud. Ja, häftigt. Och de är underbara, alltså verkligen. Och han verkligen hand om en, alltså. Nej, så grymt ställe. Så nu ska jag ta ägglossningstest om 11 dagar. Och det kan ju, som Sara då, som stoppade in och även gjorde äggplocket, sa att man kan få lite mindre blödning, men man ska ändå ta det bättre ägglossnings... Nej, det låter graviditetstestet ändå. Och självklart hoppas vi nu att det är en graviditet och att det blir en bebis av det här. Och så kommer jag även ta de här tabletterna 3 gånger per dag. Som sägs till exempel frukost, lunch och middag. 3 gånger per dag ska jag göra fram till gravidvecka 9. Om du så att jag blir gravid. För det hjälper liksom så att det blir rätt klimat där nere och så liksom. Så att den trivs extra mycket, om man säger så. Så att nu är det bara att leva på som vanligt. Och bara vänta och bara hoppas. För att tänker bara. Man har så mycket tankar och allting. Jag försöker väl tänka samtidigt, så att om det inte blir någonting nu, då gör vi det igen sen. Men man har mycket förhoppningar. Mycket tankar. Och hela allt det här är bara en stor berg- och dalbana. Men nu är jag gravid. Så får vi se. Hoppas den stannar kvar där. Och den kommer då fästa idag eller imorgon. Så nu får de festa där nere. Nu åker vi hem till mina grabbar och bara myser. Fick lite papper med och så att graviditetstest som sagt 31 maj. Spännande. Det står till och med här. Embryot kan inte ramla ut oavsett om du går eller så, står, hoppar, hostar, nyser, lyfter eller anstränger dig. Det är säkert jättemånga som känner likadant liksom. Och så här, nu får jag knipa igen. Men så är inte fallet. Som hon visade, det är inte filmade, men det är liksom att det är tight, så det är liksom inte att det ramlar ut liksom. Det är inte öppet hål. Men oavsett vad så känns det fortfarande som att så här, nu måste jag knipa igen. Men så är det inte fallet. Det är tight liksom. Och sen står det också här. Det embryo som förs in i livmodern ligger välskyddat där. Det är embryots egenskaper som avgör om det blir graviditet eller inte. Embryot kan alltså inte bara fästa och sedan fortsätta utvecklas normalt om det är friskt och genetiskt intakt. Du kan inte påverka eller kontrollera för. Man kan inte göra någonting nu liksom. Så att det är ju, om det är ett bra embryo och så fäster den helt enkelt. Så att, häftigt. Häftigt vad man kan göra liksom. Och så. Men nu åker vi hem. Hej! Är katten där? Katten! Hej! Titta där! Titta, mamma med sig. Nämen, pizza! Tack! Nu ska vi fira, killar! Jag tittar, kyckling också. Där? Ja. Där? Nu får vi hoppas. Ja. Det går hela vägen. Jag får hoppas. Ska vi njuta av pizza nu? Ja, ni vill ha pizza, grabbar. Ja.
är det dags att testa. Det har gått 11 dagar sedan. Allt. Och jag har hållit mig att inte testa mig eller någonting. Bara för att jag inte vill bli besviken. Om det visar fel eller så. Jag trodde de sa att man skulle testa efter 12 dagar. Eller 11 dagar. Ja. Jo, absolut. Men man kan ju fortfarande testa någon gång man vill. Ja, ja. Att man inte kan hålla sig. Liksom. Men man har gjort det misstaget förut. Och man... Nej, det är man vågar liksom. Alltså nu, jag är livrädd liksom för att testa. Nu är det dags att testa och se om det blir lite syskon. Ja. Eller vem vet, det kanske är två. Ja, vem vet. Alltså efter när man fick Enix, de här grabbarna, så kan man ju aldrig säga att alltså, man har ingen aning. Men nej, så är det. Titta här. Så det här är något nytt test och det kommer helt enkelt börja blinka så att jag har hållit den. Vad säger man? Så länge som den vill att jag ska hålla så börjar jag ta upp den. Den har blinkat rött, va? Eller? Ja, jag ska i alla fall hålla i den och sen så fort den börjar blinka rött här uppe då ska jag ta upp den. Spännande! Ja. Så kör vi då. Tydligt. Så att du ser mitt enormt isglas. Jag har vet att jag har tömt mig här. Bajs. Okej. Bajs. Är du beredd då? Ja, det är smuts eller? Inte bajs. Bajs. Ja. Bajs. Men gud, där är... Bajs. Vi ska ta bort den nu. Bajs. Bajs. Det är inte bajs. Så, då börjar den ticka där. Jag är så nervös. Jag är så många gånger man har sett nej. Pricka! Okej, är du beredd då? Är du beredd? Ja, jag är beredd. Så jag kollar först? Ja, kolla först. Jag håller på. Pricka! Vad står det? Oj, wow! Oj! Så får ett syskon. Häftigt. Kan det stämma? Vad sa du? Kan det stämma? Ja, visst. Wow, killar. Leon, titta. Titta. Osh. Har ni sett? Ska ni få ett syskon, va? Wow. Häftigt. Och titta. Gravid, står det. Grattis till oss. Åh, oh, herregud. Wow. Mappa! Ja, nu ska vi pussas och kramas hela kvällen. Ja, det ska vi göra. Brigade. Alltså, känns konstigt. Brigade. Overkligt. Det här kommer vara svårt att fatta, liksom. Ja. Nu ska vi upp och kika, göra ett ultraljud. Jag är så nervös. Är du nervös? Nej. Jag är nervös om det är ärnen i magen eller om hjärtat slår eller antingen om du skar så mycket saker som kan vara liksom. Ja, vi får se hur det blir spännande. Mm. Så killarna är med så drar vi uppåt. Mm. Singar. Bilen. Ja. Ja.
bilar jag. Lille Mode. Ja. Här har vi en hinsäck. En gul kropp. Och där ser vi ett litet foster och ett hjärta som slår. Litet embryo där. Kul. Titta vad syskon. Killar, det var det bestämt. Nu ska ni få syskon. Kan ni få syskon? Vad? Häftigt va? Du får testa att vara gravid med en. Ja, hela semestern. Det var semestern också. Jag är så himla, himla, himla glad. Det blir mer verkligt nu. Så pass bra. Allting går som det ska. Allting. Det ligger en liten där tickande hjärta. Vart är mamma bebisen? Är den där nere i magen? Vart sitter den på mig? Var är ett syskon någonstans? I magen? Där. Här nere. Vad vi kollade på bebis idag. Ja. Ja, är det syskon? Mamma. Ja. Mamma är gravid. Mamma. Ja, där nere är bebis. Lille. Ja, där nere. Har ni också bott där nere? Mamma. Ja. Lille. Ja. Har ni en bra där nere nu? Mm. Pappa. Pappa. Och pappa ut och bygger. Bygger träll. Blä. Träll. Damma. Mm-hmm. Damma. Damma. Jag gillar det smör. Ska vi till lekparken nu? Ja. Ja. Här. Det är dina skor. Atlas. Vart är dina skor? Oh. Vart är skorna? Kolla skorna. Det var inga skor på dig. Ja, exakt. Vart är dina? Skor. Ja, bra din skor, ja. Det var skor på dig. Ja, skor, ja. Då går vi ut och leker. Och bebisen åker. Mamma. Ja. Ja. Bebisen där uppe, älskling. Inte där nere. Nu drar vi, killar. Hej. Kan du bussa oss då? Kan du bussa varandra? Nej. Aj, aj, aj. Magisk bukett jag har bundit. Så, så fin. Kolla, kille. Kolla. Är oerhört glad. Det blir mer verkligt när man får se att man är gravid. Att det finns något där nere, liksom. Liten bebis där nere. Jag hoppas vi bara att allting ser ut som det ska framöver också och så, som det har gjort nu och så.